vill inte tala om detta nu, okej? Vi måste prata om det här nu. Immens Capital har hoppat av hela affären. Vi var helt beroende av deras pengar och nu har de dragits ur. Jag löser problemet. Det är du som är problemet. Wow. Det här skulle du ha fixat. Det var din sista chans att rädda företaget, Filip. Fille. Håll käft! Gå in nu på statusmötet och berätta exakt hur det ligger till. Så kanske vi hinner göra rekonstruktion. Alltså, jag tycker vi skjuter på det. Ja, ja men det gör vi. Yes. Vilken bra idé. Tack. Men vet vad? Jag trodde kanske att du ville rädda dina egna pengar. Men, fine. Hur vet du det? Allt står ju i dokumenten. Belåningen på huset. Försäljningen av Ann-Sofis fonder. Totalt 125 miljoner. Holy moly in the foley. Okej. Jag tar det på statusmötet. Bra. Du är så rökt, Filip. Hallå? Hej, jag ringer från ett företag som heter Reklampartner AB. Har du tid en sekund? Nej. Jo, det är nämligen så här att vi har ett jättefint erbjudande. Som... Älskling, du kan ju inte ringa mig och försöka sälja. Men det är ju ett jättebra erbjudande. Nej, det är det inte.